Okej, det här var Hugo här igen med Little Limbo. Och jag vet att min mick låter jättekonstigt, låter som jag är aslångt ifrån, men det är jag inte. Jag har precis mycket under min mick med mig och men nu var det här med den här gården här. Jag har ju testat flera gånger att ta ut. Testa en gång till. Och det gick ju inte alls bra. Det är inte för det. Undrar om jag kan ta den här. Jag såg att den flyttades så jag inte ens hade greppat den. Ska jag säga, åh, ja. Fan det gick. Oj. Fast jag såg mig på fel håll. Okej, vi försöker med det här stället. Gud, oj jävlar, vet du. Vi tar tag i den så. Men kan jag sluta hoppa bort från den? Så där, ska vi se om det här går. Ja, det gick ju. Ska vi se här. Oh. Som sagt, man kan göra många saker på det spelet. Jag tror att jag har varit bara ja, jag hoppas att de flesta av det här spelet, eller de flesta som tittar på den här platsen uppskattar att jag gör den spelen här. Att jag skulle uppskatta det om någon annan gjorde det. Okej. Det skulle vara lite kul om andra också. Spelen här. Det roliga är att man får liksom kämpa sig upp själv. Han lyfter sig inte upp själv. Jag kan ge den så typ hänga. Där han var. Och det där var svårt! Jag har inte tid med det. Okej. Just det. Jag har ju börjat spela MVT på min dator. Jag har spelat in ett enda ett klipp. Faktiskt. Det här kör med Sniper. Som jag hade tänkt att jag skulle lägga ut någon gång kanske. I alla fall, jag kör som fan med sniperklassen faktiskt. Jag är level 30 på min sniper. Jag kanske inte kan berätta allt i den videon bara för att jag säger ganska mycket fakta om det i videon. Sluta hoppa bort från repet. Kolla här, där hänger jag och nu drog jag mig upp. Så jag får dra sig upp själv. Hopp! Går jag ner mycket hemma att ramla och dö för att... Oh, bajs!
iPhone nice. Ta med den här lådan ifall att om den dör så tar jag fan med den. Ut i vattnet. Ja. Jag har också börjat ta ut min BMX. Jag börjar köra med den. Jag har varit alldeles kör med min BMX. Och jag håller på att fixa. Jag har spelat två extremt fula klipp som jag kommer lägga i till Cookie Miner 97 eller Cookie Miner 2. Och ja, jag har en till kanal som heter Cookie Miner 2. De som inte vet det. För att våra Cookie Miner-klipp eller kanal blir taggad, eller taggad heter det. Och ja, och vad ska man göra? Usch, tandusch. Nej, men fy. Åh, äckligt! Usch, usch, det där behövde jag inte se. Usch, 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 usch. Fan, vad ska jag göra då? Hallå du. Ägd. Här är jag. Så jävla ägd. Och så. Fy. Äckliga. Äckliga spindlar. Usch. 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 Så jag bara, jag gillar inte alls spindlar. Nej, det gör jag inte ens. Jag blir så äcklig alla av stora hår och sak. Okej, det kan ju faktiskt misstolkas när man säger så. Och jag kan, vad gör jag? Oh, you fucking body. Oh, jag står och dansar bara, oh yeah, yeah. Jag kan inte röra mig. Aj, aj. Nej. Nej. Men kapade inte jag av hans ben? Lego. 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 Det. Kolla på mig. Kolla på mig. Aj, aj, aj. Kolla på mig. Fan vad nice. Jag minns inte ens så mycket från det här spelet. Så att fy fan vad nice. Jag hoppar här. Jag klickar på högknappen och hoppknappen bara för att det ska gå lite fortare. Holy moly! Så kan det gå om man heter Hugo Johansson och inte är försiktig med det man håller på med. Så kan det gå om man heter någonting annat. Så
som inte Hugo Johansson och är försiktig. Så jag låtsades att jag var till någon cool person där. Okej, det där var inte så jävla speciellt. Och jag känner faktiskt att du behöver gå på Daz. Alltså att vi ses i nästa video. Så att ni får det bra, jag får det bra.